Albin Pettersson, Sven Hammar. Noah Börjen, Frölunda. Mattias Ahlqvist, Vibeholm. Viktor Moen, HV71. Kim Hilmersson, Almtuna. Lian Svensson, Västervik. Alexander Sjöskri, Täby. Elias Kumli, Täby. Maxi Kilpinen, Norrtälje. Fabian Wagner, Nyköping. Jalle Andersson, Strängnäs. Johan, jag spelar i Nyköping. Andreas Wagner, Nyköping. William Nesten Sundin, Linköping. Alvin Munter, Linköping. Mattias Ävlid, Linköping. Hugo Ävlid, Linköping. Joel Kant, Luleå. Kristoffer Elin, Tungsund. Sebastian Lilsund, Värmdö. Isak Born, Järnbrott. Neo Wallin, Värmdö. Kalle Oderius, Södertälje. Ludvig Andersson, Almtuna. Felix Granat, Huddinge. Alexander Hellemo, Örebro. Max Ekström, Sollentuna. Det är blå, ja. Klockan är in, head coach.